Hello Mello, jag heter Adam och nu ska vi ta tempen på Melodifestivalen Linköping. Frågan är, varmt eller kallt? Jag tror att det är ganska högt tryck här i Linköping nu. Men hur kommer det bli då? Jag hoppas Sanna Nilsen vinner. Ska du kolla på Melodifestivalen? Nej, det ska jag inte. Hur mycket märker man av i Linköping att det är Melodifestival? Jag tycker man märker av det ganska mycket. Man har de här färgglada skyltarna och ballonger och ja. Och nu till kaféerna. Finns det möjligtvis någon liten mellobakelse som man kan smaka på? Ni har en mellobakelse här. Varför har ni det? Ja, det är väl alltid trevligt att ha något gott att fira med när man sitter och tittar på Melodifestivalen. Och hur smakar den? Ja, det är hallongrädde i blåbärssylt och vaniljkräm. Vem i årets startfält skulle vara roligast att göra en bakelse av? Ja, alltså det skulle vara någon från Linköping då om vi ska ha det, kan jag tycka. En Jeremy Jumba-bakelse? Ja, precis. Har du någon pizza som ser ut som Manda som ska tävla? Nej, vi har men inte exakt 100%. För vi har ju pratat med en pizzabagare idag. Ja. Och han sa så här att han har en pizza som ser ut som dig fast inte riktigt till 100%. Är det där positivt eller negativt att ha en pizza som liknar som... Fortfarande inte mätan helt i topp. Men jag har hört att Östgötatrafiken har pyntat en buss inför Mello. Vi måste ta reda på mer. Hur party skulle du säga att den här bussen är? Ja, den ska bli mer party. Den är halvparty än så länge, men det ska bli mer party. Mer lampor och mer glitter. Tror du det finns någon artist i årets startfält som skulle trivas extra bra i den här bussen? Ja, det skulle väl vara jämn då att ta den här bussen till Skäggtorp. Tempen går upp och ner här i Linköping. Vi ska fortsätta vår vandring mot värmen alldeles strax. Mm.